perfekt. Och Patrik Arve. Ja, det är jag. Tänk att du äntligen tog dig. Du har ju inga problem, märkte jag då. Mycket stark tobak. Ja, med en gång alltså, fan. Det är ont att göra pekfingret. Jag har inte hållit ett instrument på 632 år. Det är sjukt att jag har känt på riktigt. Men det kan faktiskt vara nedfryst av min moppefärd. Och så att du säger att du inte kan spela någonting. Men fan, du är ju grym ju. Ja, fan, jag måste byta instrument snart. Ja. Men... den där kan jag ta. Jag använder upp det fingret. Jag måste byta. Sjukaste jag känner. Vad är liksom ditt originalinstrument egentligen? Jag har inget, det är helt väl. Från början var det faktiskt bas. Ja, det var så? Ja. Ja, men hur många, du har väl spelat i 3000 band och spelar, ja, 4000 just nu. Exakt. Det första hette Skabaina, då lirade jag bas. Åh, oh, jävlar. Ja. Vad var det för funk? Alltså, glamrock, fast punkare. Åh, oh, jävlar. Ja. Som The Ark. Ja. Lät det som, ja, The Ark. Fast helt smutsiga och... ja. Och lät inte alls så. Fast ni är jävligt smutsiga också. Ni tvättar, ja, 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 inte så ofta. Inuti. Han är så här råtajta som han har rocks. Ah, ja, ja, ja. Råtajta plastbrallor och det där. Ja, ah, men hade du sån toperat, ja, hår och grejer? Ja, exakt. Ja, ah, fan vad grymt. Ja, ja, svinmäktigt. Va? Men du var inte med i det legendariska bandet Bröd? Nej. Nej. Det är Claes. Dina kompisar som var, ja, med där. Enligt legenden så var det Claes Åhlund, Reine Fiske och Peter Jöback. Ja, men det stämmer. Det är alltså Patrik Lindqvist. Ursäkta. Fy fan vad mäktigt. Ja, men det är sjukt jobbigt band. De är så skickliga så de här på skita knäckisbral. Och det lät typ som tidiga Genesis och King Crimson. Ja, eller typ. Ja, jag har aldrig fan hört. Det är mitt favoritband utan att ha hört dem. Bröd, ja. Riktigt fina grejer. Det är bästa bandnamnet då. Ja, absolut. Men sa du, han Patrik, det är en som, han var så här Buddy Holly på teater. Ja, så, vad alltså, fan. Alltså, med talangjakt och sjunger när jag var låt baklänges. Ja, men han som gjorde den här Come on baby, slay them away. Playing with fire, Brolle Junior. Brolle Junior, var han med? Nej, det är inte han. Reine Mirro. Nej, inte Reine Mirro. Colin Nutley. Ja, det gjorde mig om Reine Mirro var med. Det var han säkert utan att ha sagt det. Fan, låter jag gånger 7 i den här eller? Ja, då låter mycket mäktigare än vad jag gör. Ja, ja, men det är ju det att du har det radioröst... ja. Perfektionen. Men jag du ska vara magstöd, Arve! Du måste prata med magen! Men jag är för fan latency. Nej, jag, men... jag är ingen Barry White alls. Fast jag har värsta mörka, mäktiga rösten. Ja, men du har skitsamma. Om du tar ett lägsta, hur blir det då? Hallå, Enna. Du, men kan du göra sån... det vet jag att du kan göra med sån toasting. Wiggity wiggity, ja, vi kör lite toast. Vi kör lite reggae. Ja, kör vi. Men jag kan omöjligt spela bas och sjunga samtidigt. Ja, men jag kan spela bas. Jag kan spela bas.
börjar låta reggae. Är det lite snabbt för reggae? Nej, det är det inte väl. Take a yard, give them a yard. Take a mile, once a man, twice a girl. Send the girls good looking, good man over me every noon. Stanna upp gänget. Stanna upp. Sån där reggae är jag jävligt dålig på. Okej. Okay. Jag vill säga ACDC-reggae, alltså kast och synt. Så det inte är bak så alltså svängigt på det sättet. Just det, du vill hardcore. Hardcore. Du får ju nu, du kan köra om du vill. Ta, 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 ta. Give them an inch, then take a yard. Give them a yard, take a mile. Once a man, twice a boy. Send the girls to looking good man over me. And every nudie they come, they put against me. Every nudie they come, they put against pot. They sit atop a reading, sit atop an aversion. They ride upon the reading so intelligent.